Tobbe, vet du vilken dag på året som svenska män stryker mest? Ja, det är väl inför midsommar, nyårsafton kanske? Nej, det är första lördagen i mars, för det är då alla står och vallar. Ja, du tänker så. Just det. Men du, vad är det här då? Det är en valla som jag hade på med, som jag hade på skidorna i söndags. Mm. Okej. Okay. Just det, vi har börjat. Välkommen. Och välkommen Josefin. Tack. Du, när jag pratade med dig häromdagen innan programmet så ja, vi frågade om Vasaloppet, men så ryckte du lite på axlarna och så sa du, nej men det är bara uppvärmning. Du ska till Finland och köra 44 mil. Ja, på söndag börjar ett lopp som heter Border to Border som går mellan ryska gränsen till svenska gränsen tvärs igenom Finland. Och vi är knappt 400 löpare som gör detta uppdelat på 4 dagar. Så mitt tid tror jag består av 88 personer, varav vi är 3 svenskar. Okej. Okay. Men då, om vi tar Vasaloppet då. Det var i söndags. Mm. Som vanligt ett myller. Jag kolla på tvn. Det är så nära Vasaloppet jag kommer. Men alltså, det här var 3:e gången jag åkte. Hur var det denna gången? Det var lite svårare före än i fjol. I fjol var det kanonföre. Då var det bara till att staka och man bara gled. Jag fick jobba betydligt hårdare den här gången. Mm. I mina svagaste stunder så har jag funderat många gånger på att åka Vasaloppet. Någon har frågat sådär, men det kommer alltid på skam liksom, för att folk säger att du måste träna ett år innan. Är det så? Inte ett år. Jag tycker du kan hänga med i IFK. Vi börjar i september med rullskidor. Häng med oss i höst. Okej, okay, så det räcker ett halvår i alla fall? Ett halvår tycker jag räcker. Ja. Du var också i Kenya, vet jag, för ett par år sedan knappt. Och sprang en halvmara. Det är verkligen kontraster det du håller på med. Mm. Jag är långdistanslöpare i grunden, men började för ett par år sedan med triathlon och skidåkning också. Mm. Vad är det värsta du har gjort då? Vättern. Jag älskar att cykla, men 30 mil på cykel, Vättern, absolut. Det är så här att Josefin har diabetes, inte vanligt förekommande, men det förekommer både inom skidåkningen som andra sporter. Du ska snart få förklara hur det har påverkat dig, vilken effekt det har på ditt idrottande. Men först så ska Björn Lilja ta reda på om han är bloddopad. Alltså, det här med bloddoping som det surrats mycket om senaste tiden. Blodvärden hit, blodvärden dit. Han där i mössan till exempel. Är han dopad? Nej, jag själv då. Tänk om man går runt med skyhöga värden som Smirnov i gänget. Nej, detta måste undersökas. Jag är säkert dopad. Jag har känt mig stark den senaste tid. Det är alla gånger för att jag är så lång. Vad sticker du till? Vad är det du gör här nu då? Nu tittar jag här. Nu tar jag ut blodet ur röret för att se. Hur. Är det rätt färg? Det här är en snygg färg. Mycket fin färg. Så. Så tar det ett litet tag. Ungefär 30 sekunder. 147 var ditt värde här. På det första. Vi tar en till för att dubbelkolla det. Så. Och det var ett väldigt bra värde. Perfekt. Ett A och ett B-prov. Ett A och ett B-prov. Men du, tror du att det här fina värdet som jag ändå har beror på att jag alltid tränar på hög höjd? Jag är 2 meter. Nej. Tror du att mitt fina blodvärde är naturligt? Ja, tror jag. Okej. Okay. Ja. Ja, men det är bra. Tack så mycket. 147 igen, så det var ypperligt. Perfekt. 147. Visst, det var ju bra, men... Ja, det känns lite gött att gå omkring och känna sig lite dopad. Ses i spåren. Josefin, du som motionsåker mycket, intresserad av skidor. Hur har du reagerat på den här debatten som har varit de senaste dagarna om bloddopning som Uppdrag granskning avslöjade? Ja, jag hörde om det. Jag har inte satt mig in så mycket i det. Men det låter ju märkligt att det skiljer så mycket i hemoglobinvärdet som de säger att det gör. Mm. Men du är inte mer liksom insatt än så? Liksom. Nej, jag är inte mer insatt. Så jag har satsat på att ladda inför Vasaloppet nu, så jag har inte fokuserat så mycket på den debatten. Precis.
Du måste däremot tyvärr fokusera på din diabetes. Du fick den diagnosen för 3 år sedan, va? Mm. Hur märkte du att du hade det till att börja med? Jag blev väldigt, väldigt törstig och fick kraftigt försämrad syn. Jag var på tjänsteresa i Australien och när jag kom hem så åkte jag till sjukhus och fick veta att jag fått diabetes typ 1. Alltså den sjukdomen som även som oftast barn får och som är insulinberoende resten av livet. Så jag har en pump här, en insulinpump som hela tiden förser mig med insulin. Mm. Hur har det då påverkat dig? För du har hållit på och idrottat i hela ditt liv. Mm. Jag höll på med löpning innan och sen la jag till, det var en slump i samband med diabetesen, att jag fick diabetes, så la jag till och började och träna inför en svensk klassiker. Det kräver planering, man måste hela tiden planera och ha med sig, ha reservplaner. Vad händer om blodsockermätaren fryser, ha med sig skumtomtar och äta så jag får snabbt i mig socker om jag märker att nivåerna sjunker. Sen gäller det att ha bra team runt om sig. Jag har en diabetesmentor som heter Alvar som har kört skidor i nästan hela sitt liv. Han har haft diabetes 35 år. Jag har pratat mycket med honom i helgen. Jag förstår. Men alltså, det känns ju inte som att du har dragit ner på takten efter det här. Nej, snarare har jag ökat. För min läkare säger ju också att så länge du idrottar så mår du bättre. Jag får ju bättre långtidsvärden av det här. Även om jag kanske för stunden har det lite jobbigt. Och så älskar jag ju idrotta och då vill jag inte låta diabetesen hinna mig från det. Men under ett sånt här lopp som Vasaloppet då i 9 mil. Mm. Hur tänker du där då? Du var lite inne på dig själv. Du känner liksom att nu är det på gång. Du stoppar i den en skumtomte eller en Snickers eller någonting. Ja, skumtomte, Snickers, kokta ägg. Jag har en sändare på armen som går in till pumpen. Sen är ett speciallinne där pumpen sitter så jag känner när den vibrerar och då kan jag vara låg eller hög. Mm. Så då får jag kolla med blodsockermätare hur ligger jag och så kör jag vidare. Ja, just det. Du behöver inte ta pauser och återhämta dig. Inte paus, men det är klart att det är frustrerande. I fjol tror jag förlorade 40 minuter på att stanna och kolla mitt blodsocker. I år kanske en kvart. Ja. Så jag har bättre tekniska hjälpmedel i år. Just det. Och du representerar IFK Helsingborg. Ja. Och det var den 6:e mest representerade klubben. Ja, det är ett himla härligt gäng. Och det är lite grann det som har gjort att jag har fortsatt med skidåkningen. För jag gjorde klassiken och åkade på med IFK det året. Men det är så härliga tjejer och framförallt grabbar, det är mestadels män. Mm. Som hjälper till och fixar och ordnar. Så det gör att jag fortsätter nog ett tag till med dem. Men nu är det i Finland. Bara om några dagar ska du dit. Avverka 44 mil. Mm. Känns svindlande. Vad är nästa stora mål i kalendern? Har du någonting mer? Jag har Köpenhamns maraton i maj. Mm. Och sen har jag kustjägaren med en kompis som dessutom är diabetessjuksköterska. Så Jenny och jag, vi ska göra kustjägaren i Karlskrona i sommar. Då ska vi simma och springa genom Karlskrona skärgård. Ah, okay. Häftigt. Är du intresserad av fotboll? Ja, lite grann. Vilken tur. Nästa vecka är det ju så att 24 fotboll är tillbaka. Och då ska vi fokusera lite på Svenska cupen, eller ganska mycket. Så här såg det ut på Olympia i söndags när HF mötte Assyriska i 1-1-matchen där. Så häng med oss nästa vecka när vi ska avhandla Svenska cupen som verkligen har fått ett lyft i år. Tack för att du kom hit, Josefin. Tack. Så får vi se om vi ses i Vasaloppsspåret nästa år. Det hoppas jag, Tobbe. Vi får se. Hej, hej. We'll be right back.